Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Kristus är uppstånden. Vilken glädje. Kristus lever och är med oss hela våra liv och i allt det rymmer. Av gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss var och en vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Och vi får komma inför Gud och be vår överlåtelsebön. Barmhärtige Gud, du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Dra mig till dig så får mitt hjärta ro. Amen. Att livet
Dagens evangelietext kommer ifrån Markus evangeliet kapitel 16, vers 1-14. När sabbaten var över köpte Maria från Magdala och Maria, Jakobs mor, och Salome välluktande kryddor för att gå och smörja Jesu kropp. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven när solen gick upp. Och de sade till varandra: vem ska rulla undan stenen från graven åt oss? Men så fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick in i graven och såg en ung man i lång vit dräkt sitta där till höger, och de var förskräckta. Men han sade till dem: var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nazaret. Han som blev korsfäst, han har uppstått. Han är inte här. Se, här är platsen där han blev lagd. Men gå och säg till Petrus och de andra lärjungarna: han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom som han har sagt er. Då lämnade graven och sprang därifrån, darrande och utom sig. Och de sade ingenting till någon, för de var rädda. När Jesus hade uppstått på morgonen efter sabbaten visade han sig först för Maria från Magdala, från vilken han hade drivit ut 7 demoner. Hon gav sig iväg och berättade för dem som hade varit tillsammans med honom, som nu sörjde och grät. När de fick höra att han levde och att hon hade sett honom trodde de inte på det. Därefter visade han sig i en annan skepnad för 2 av dem när de var ute på väg ut på landet. Också de gick bort och berättade för de andra, men inte heller de blev trodda. Sedan visade han sig också för de 11 medan de låg till bords. Och han förebrådde dem deras otro och halsstarrighet. Då de inte hade trott på dem som sett honom uppstånden. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Graven är tom. Kristus är uppstånden. Halleluja. Vilket glädjebudskap som han ju bara vill ropa ut. Men den där första morgonen så var det nog helt annorlunda. Enligt Markus i varje fall. Ja, det är något skört och omtåligt med den där morgonen när kvinnorna beger sig till graven i den tidiga gryningen. De har med sig olja och kryddor för att göra i ordning kroppen. Svepar den inför gravläggningen. Till ett sista avsked. Den kropp som har blivit så sargad och som i hast fick läggas in i graven kvällen på långfredagskvällen ska nu tvättas och smörjas. Hud mot hud till ett avsked. Deras levande varma händer ska få smörja hans stela och kalla kropp. Så att huden och kroppen förstår att den älskade är död. Men det är något annorlunda. För stenen är bortrullad och kroppen är borta. De får gå in och titta i graven och de får möta en ängel och de får se där han var lagd, Jesus. På darrande ben springer de hem. De säger ingenting till någon, för de är rädda. Ja, där slutar Markus evangeliet enligt våra bäst bevarade och äldsta handskrifter. Lite senare så la man till att Jesus också visar sig för lärjungarna så att man skulle få se att han är uppstånden. Vi stannar upp ett tag vid kvinnorna vid graven. Som kommer med sina kryddor och oljor.
och som med darrande ben springer hem igen. Trots att ängeln sa åt dem att gå och berätta för lärjungarna så vågar de inte. Ja, vem ska tro dem när av rädsla låser de in sig hemma igen? Vem vågar tro att det här ska vara sant? Jag stannar till vid graven och tänker på de gånger som jag har fått livet förändrat. Det som jag trodde på, det jag önskade och det jag tog för givet visar sig inte stämma. Det är som det inte spelar någon roll vad andra säger åt mig, även om de är änglar. För sorgen och rädslan har ett större tag över mig och mitt liv. Det jag trodde fanns är borta. Och vad ska jag nu ta mig till? Att finna en ny riktning och en ny mening är inte så lätt. Och det tror jag att ni känner igen er i. Då behövs tillägget att Jesus visar sig att han finns där för att vi ska förstå att han är uppstånden. Att vi ska kunna tro på det ofattbara, att hoppet lever. Och i ljuset av den uppståndne Kristus kan jag finna en ny mening och ett nytt hopp. Rädslan får ge vika för att hopp och ljuset är starkare. Den tomma graven säger att livet fortsätter. Den tomma graven ropar att ljuset vann över mörkret. Den tomma graven berättar att jag kan tro på en framtid, att hoppet ska överleva. Och den uppståndne Kristus finns vid vår sida i mörker och ljus. Den uppståndne Kristus visar att något nytt väntar när jag tror att allt är över. Den uppståndne Kristus viskar till oss att inte ge upp. En ny dag kommer trots allt. För Jesus är uppstånden. Halleluja. Amen. Bara i dig har jag känslan.
oss be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Dina händer är fulla av blommor. Vem var det du tänkte att ge dem till? Mina blommor var tänkta för Kristi grav, men han fann sig där och hans grav är tom. Kommer glädjen sång ifrån? Ifrån graven den tomma där Jesus låg, han som lever nu ger oss glädjens ton. Vad har du sett för att få sånt ljud?